Parisavtalet innebär att de globala utsläppen måste minska kraftigt och de måste minska snabbt. Vi tror att Sverige kan klara av att ställa om till nära nollutsläpp till 2045. Men det kommer krävas en omställning av hur vi transporterar oss, hur vi bor, hur energin produceras. 2045 ligger väldigt nära i tid, så den här förändringen måste gå väldigt snabbt. Men det finns exempel på samhällsförändringar som har skett väldigt snabbt. Till exempel användning av mobiltelefoner eller införandet av solel och vindel. Mycket av den här tekniken som ska ta oss till den här framtiden, den är känd redan idag. Och det roliga är att det finns en vilja hos företagen att tillämpa den här tekniken. Men de här förändringarna sker inte av sig självt, utan det kommer krävas politisk styrning, beteendeförändringar och nya affärsmodeller. Man kan undra varför det inte händer spontant. Ja, jag tror att det beror på flera saker. Dels så sitter man fast i gamla vanor. En arkitekt är van att konstruera ett hus på ett visst sätt. Men sen är det vissa kostnadsökningar som är väldigt svåra att ta i ett led. Då måste man hitta ett sätt att fördela de kostnaderna på hela samhället. På grund av Parisöverenskommelsen så kommer hela världen att behöva ställa om och lämna det fossilberoende samhället. De kommuner och länder som är tidigt ute, de kommer vara väl rustade inför framtiden. Och framförallt de företagen som utvecklar den här typen av tjänster och produkter, de kommer kunna skörda exportframgångar på en internationell marknad.